klart. Ett. Två. Kör. Ett, Bengts Illusion öppnar snabbast från start. Galoppen bit ner hade vi för 9 Ice Imbrego, 2 Whirlwinds utvändigt. Ett, Bengts Illusion har tagit hand om ledningen, andra 2 Whirlwinds. Galopp för 10 Clipping Pandora, galopp 2 Whirlwinds, galopp 7 Feral Hoss. Då har ledande 1 Bengts Illusion, 4 Jewel of Renka utvändigt i ledarryggen, 5 OM Glowstep. Vi har 500 meter på kilometertiden, 19,5. Tredje pinnen, 3 yard. Med i dennes rygg, 12 Hills Hope. Sedan återfinner vi som två i andra spår, 8 Ferry Tail Star. Därefter 6 Starship SS Clipping Pandora. Vi kommer strax upp till kilometern med ett Bengts Illusion i ledningen. Kilometertiden är 19. Ska laddas strax ut på slutrundan. Fjärde på innen, 12 Hills Hope. Diskvalificerad häst nummer 9, Ice Imbrego, Adam Ivarsson, diskad 9. Du är en Feral Hoss på gång från kön med i ryggen återkommande Whirlwinds, avslutar gör invändig 11 Midsummer Bråten, ett Bengts Illusion för i ryggen varande 5 OM Glowstep. 4 Jewel of Renka, 8 Fairy Tail Star där i andra, här kommer 7 Feral Hoss, 2 Whirlwinds. 7 Feral Hoss snabbt fram utvändigt ledande 1 Bengts Illusion. 7 Feral Hoss lägger press på invändig 1 Bengts Illusion med som tredje 5 OM Glowstep nu i andra spår. Med på innen 3 yard, vi är inne i svängen. 1 Bengts Illusion. 1 Bengts Illusion, 7 Feral Hoss utvändigt, yard galopperar. Här kommer 5 OM Glowstep. Är på gång längre ut i banan. Strax är de vid upploppets början. 1 Bengts Illusion. 5 OM Glowstep försöker. 5 OM Glowstep. Med bästa farten. Andra Bengts Illusion. OM Glowstep före Bengts Illusion. Det är 5 OM Glowstep. Diskvalificerad häst nummer 3, Yard, Lina Hjortsberg.